Jaha, jag befinner mig på Bastop i Umeå. Sibyllas lilla lounge där jag brukar ta morgonkörven och lite kaffe för att komma igång så här på dagen. Och idag så ska vi faktiskt åka ner till Timrå. Vi ska träffa Jeep-Toms flickvän slash sambo Silla, som också precis som Jeep-Tom är helt begeistrad i militärfordon. Och det kanske man inte kan tro att man kan äga gamla veteran militärfordon, men så är det faktiskt. Själv gjorde jag lumpen på I21 i Sollefteå som KSB-skytt. Och där var man ju ganska mycket i kontakt med de här lite modernare bandvagnarna, 206 heter de, va? Där man stod i luckan och höll på att frysa arslet av sig. Och det är klart att tankarna for genom huvudet att fasen vad fränt det skulle vara äga en sån här någon gång i tiden. Men så blev det ju aldrig. Men det här paret, de har militärfordon så mycket så du kan inte ens föreställa dig. Det är som ett museum där uppe. Tom har gjort mycket filmer om förut, men Silla har ju faktiskt aldrig träffat, så att hon har fått visa upp sin samling. Och det är precis det som kommer att ske idag. Visst gjorde du lumpen? Jajamän, som befäl på I20. Redan då knäpp. Så jag sökte väl någon fränare, men ja, fränt och fränt, men jo. Vad hade ni för fräna fordon då som ni körde? Ja, det var ju bandvagnar och det var traktorer faktiskt. Så jävla coolt var det väl inte, men det var roligt. Var det något av de där fordonen som du kände så här att åh gud, jag skulle vilja ha ett sånt där privat? Ja, det var väl bandvagnarna då. Traktor, det var väl fränt, va? Men ja, si så där. Ni ser, precis som mig. Ja. Nu drar vi till Silla. Ja. Hur började du intressera dig för just militärfordon? Ja, det var ju långt innan Tom, så många tror ju att jag ju har intresset för hans skull, men det är långt innan han. Så det beror ju på att min syster, hon hade en pojkvän som gjorde värnplikten uppe på I21 uppe i Sollefteå. För jag kommer blandat ifrån Veja och Jönköping. Och hon hade en pojkvän och han var som min bror och han var ju militär. Och då tänkte jag, jag ska också bli militär, och då blev jag väldigt intresserad av det gröna. Och sen så, ja, fattade inte jag liksom förrän jag träffade Tom att man kunde ha civilt militära fordon. Så på den här vägen är det, så har jag skaffat några fordon sedan dess. Men hur träffades ni då? För ni har ju verkligen en sak gemensam. Ja, och det beror ju på att han gick ju en bandvagnskurs på BV206. Samtidigt som en ifrån mitt kompani nere i Jönköping gick en bandvagnskurs. Och då började de prata om mig för att jag var lika militärtokig som han. Och då pratade de om att ni skulle ju kunna passa ihop. Och så tog han kontakt på Facebook. Vi pratade lite grann. Och jag bodde fortfarande i Jönköping då. Men ja, ett år senare så bodde jag i Timrå. Och bo här tillsammans med din numera samling och hans samling, det måste ju vara som att bo i himlen för dig då. Ja, men det är det. Och man har ju utrymmet här. Och nu kan man ju liksom köra det man liksom har drömt om att få köra. Och nu kan man äga och man kan meka och ja, det är allt det där omkring. Ja, en av dem är den här. Vad är det här för bjässe? Det här är en terrängbil 40 som går fortfarande i svenska försvaret. Och jag gick ju en kurs på terrängbil 30 och 40. De är nästan likadana. Det är att 30-bilen har 2 axlar och 40-bilen har 4 axlar. Och 40-bilen har även en turbo. Och då när jag gick en kurs så var det så här, en sån vill jag ha. Och jag tror det tog ett år så hade jag en egen. Den är ju verkligen utmärkande om man tittar fram till, tycker jag. Ja, den är väldigt så här fyrkantig, stor, robust och den är lite manlig. Så att perfekt för en kvinna då. Ja, perfekt. Så jag kan hävda mig. Och här så ser vi den stora kranen till terrängbilen. Den är inte så jättevanlig, och så det var liksom ett fynd att jag lyckades få det på affären. Fanns de i många olika skepnader de här, eller? Ja, den finns i x antal skepnader. Det är med stora kranen och sen så finns det med en liten kran som är längst bak på fordonet. Och det är för att det är en ammunitionsbil oftast. Sen har du ju, här har du ju den korta lämmen. Och så där har du långa lämmen, och vissa har 2 korta, vissa har 3 långa. Och sen så finns det även med en hytt ovanpå. Så det finns varianter utav dem. Det är antingen 2-axligt eller 3-axligt som är grunden. Men huvudsyftet var egentligen att lasta och lossa ammunition? Ja, bland annat, och även liksom annat. Men mest är det ammunition, och det är därför de har kranen så att de skulle få upp den. Vad ska du lasta med den då? Ja, det har blivit typ lite ved, lite delar till grävmaskinen och lite annat som man kanske får hem som man behöver köpa.
Den har ju diffning på alla axlar så att den är väldigt terränggående. Och vill man ut i ännu mer lerhår, då kan man ta på kättingar. Flirskydd som det egentligen heter. Och då kan man bröta omkring ordentligt. Och det, då är det full gas och våga inte stanna. Man får jobba rätt hårt med andra ord för att köra fast med en sån här. Ja, och kör man fast då får Tom komma med sina fordon och hjälpa mig. Med tanke på dagens soppapriser, då, hur är det att köra en sån här? De slukar väl rätt mycket, va? Ja, och vad de drar det har jag faktiskt ingen aning om. Jag bara tankar. Det är full tank varje gång när det börjar ta slut. Men det är inte billigt med tanke på dagens priser som du säger. Så att det är hiskligt. Men de flesta är ju skattebefriade. Så att det är ju bara besiktning på vissa. Och många har ju också besiktningsbefriade. Den ser ju väldigt gammal ut inuti. För det är ju en väldigt gammal lastbil. Den är ju från 80-talet. Så att det är ju inga moderniteter på den. Men den funkar rätt bra. Och den har automatlåda. Så jag behöver inte tänka på växling. Så att den är väldigt smidig. Den har även en terrängbroms. När man kör ut i terrängen. Det gör att man kan i princip stå still i en nedförsbacke. Och den är väldigt effektiv. Och det är faktiskt ingenting som försvaret har gjort efter. I alla fall om jag har fått rätt uppgifter. Den har fått ett nytt tak. För det andra var vattenskadat och väldigt trasigt. Och så, ja, det är det som man har fått som är lite uppfräschat. Vi ska ju titta lite närmare på samlingen här. Men när man ser på det som står här. Det verkar ju som att ha en väldigt spridd skur vad det gäller just fordonen. Ja, det är allt från, jag har ju egentligen ett tvåhjuligt fordon också upp till lastbil. Och det är verkligen så här, det som faller in och vad som affären ger och vad man tycker att den där vill jag ha. Och så köper man det. Ja, sen har vi ju en bandvagn och den här är väl en Tommy likadan eller? Ja, det här är en bandvagn 202 som tillverkades på 60-talet om jag minns rätt. Och Tom har ju en sjukvårdsvagn och min är en truppvagn. Min ska egentligen kunna simma, men som du ser på dörren så är den ganska lång och det är de oftast på sjukvårdsvagnarna. Så att det var för att han som byggde den ville kunna komma in smidigt, för annars måste man klättra in. Men vadå, har han fuckat upp så att det inte går att simma med den? Ja, det kan man säga. Men jag skulle nog inte vilja simma för man vet aldrig om det är något rosthål eller någonting. Men den är faktiskt väldigt fint renoverad, han som har gjort den. Och det var ju därför jag köpte den, för att han har verkligen renoverat den från grunden. Jag har sett bilder på honom och det var lite halvratigt. Jag vet i de här nyare som jag hade när jag gjorde lumpen på I21 i Sollefteå, då hade vi Ford 6er. Vad är det som sitter i den här då? Det här är en B18-motor. Det är den som är ganska populär. Den sitter även i Volvo-valpen. Jag har faktiskt till och med en nyrenoverad B18 som ingick i det här köpet. Så den står i pallstället nu och väntar på att kanske få användas någon gång. Men de här behöver väl aldrig bytas ut då när det är Volvo, eller? Nej, det skulle jag nog inte tro. Så att den kommer nog bli ett monument i slutändan. Och de här fordonen även gick väldigt länge på spaningsförbanden. För de är mycket tystare än 206an som är lite modernare. Jo, det kommer jag ihåg. Det var alltid FI som körde de här med ett vitt kryss på. Ja, jo, men så är det. De är väldigt tysta men trängre att gå in i. Men det var ju väldigt högt för överkroppen. Ja, så är det ju. Så att man får ju verkligen så här, tränga sig in i bilen. Så, och sen så måste man lyfta upp den där för att kunna komma upp. Som du ser på den sidan som du står på så är det ju lite trängre att komma in. Och det är ju anledningen till att den ska kunna vada och bada. Och det är för att vattennivån är ju bara kanske en decimeter ifrån kanten. Sen inredningen här. Det här är som precis som på Volvo-valpen som har tagit en del delar ifrån Volvo-valpen för att det fanns redan i produktion. Så att de är ganska lika och de gjordes ju på 60-talet. Ja, både Volvo-valpen och bandvagn 202. Och det är ju en manuell växellåda i den här. Och ja, det är ju servo, men det är hydraulisk servo. Så det betyder att jag måste ha motorvarv igång för att kunna ha servo. Och den är väldigt speciell att köra. Men jag har ju precis köpt den, så den är bara några månader gammal i min ägo. Så att jag behöver ut och köra lite mer. När ska du använda den här då? Ja, jag använder den ju redan lite grann, men det kommer väl bli kanske mestadels i vinter. Då kan man ut och åka ut på lite skogsturer och åka upp och grilla lite korv och sådär. Men sen har jag ju turen också att den här är ju faktiskt reggad så att jag kan faktiskt åka till affären om jag vill. För att den är reggad på så bra sätt och det är inte många idag faktiskt. Är den rolig att köra då? Det är den. Även fast den är svår så är den jäkligt rolig att köra. Så att det,
mycket teknik. Men den här var inte grön? Nej, den här är tyvärr offroad-modifierad och har gått i skogen på i lera och sånt. Och det var ju egentligen inte jag som köpte den. Jag umgick med min bästa tjejkompis som var och hälsade på. Och sen så får jag ett samtal av Tom. Hej, nu får du swisha över pengar för nu har jag köpt en bil åt dig. Så att, ja, då var det bara swisha över pengar och så hade jag en egen 1111. Det är som en vanlig terrängbil 11 fast det är med, man ska kunna ha en pansarvärnskanon på den. Så det är en PV-pjäsbil. Så att de ska kunna fälla sidorna, avlossa två snabba skott, dra ihop allt och så åka till en ny plats och så avlossa två nya skott. Och det ska gå jäkligt snabbt. Jag tror jag har hört fakta om att det ska ta 5 minuter att kunna liksom avlossa från att man parkerar. Ja, här inne får man ta fram motorn bakom massa kåpor. Och det är ju troligen för att man ska kunna optimera utrymmet så att man slipper ha så lång huv. Och då får man sätta den här. Och här dyker det fram en B30-motor. Den här behöver dock lite hjälp på traven än så länge. Men som sagt, det var ett spontanköp och då blir det liksom att leta reda på lite grejer. Den ser ju väldigt hög, alltså, så att den skulle vara tippvänlig ut, är den det? Ja, den här är nog lite mer tippvänlig än originalet. För att eftersom den som hade den från början gjorde den till offroad. Och då ska det egentligen vara större däck och så har de ju liksom ändrat så att allting blir högre upp. Jag hade planer på att kunna sänka ner den igen och göra han till en 11-11. Men de har gjort så mycket så att det skulle kosta mer än vad det smakar. Så att jag får helt enkelt köpa en militär 11-11. Det får jag väl hoppas att jag hittar. Men är det här någonting som du ska köra terräng med eller ska den avyttras då? Eller? Ja, jag kommer ju köra i terräng men den kommer nog på sikt att avyttras i hopp om att få en riktig 11-11. För det är ju en pjäskanon så att de är lite ovanliga. Så att man vill ha lite ovanliga fordon i samlingen. Och i nästa avsnitt som släpps nu på söndag 18.00 så fortsätter vi rulla vidare i Sillas samling av militära veteranfordon. Missa inte det.